Nu grabbarna kopplar ett krysstag. Se vad som kan hända. Och en etta till röd. Och matchen var över. Bra jobbat, grabbar. Nästa match så har vi en tjejmatch igen mellan våra mittemellan-tjejer som är Iris och Elsa. Så vi har tre matcher kvar för er som undrar. Det är tre killmatcher kvar. Okej. Vi har nästa match. Det är två minstingar. Det är Mille från Varberg mot Henry från Öis. Snyggt krysstag! Snyggt, grabbar! Nästa match vill vi få in Viktor från Boys mot Bertil från ÖIS.